Hej, jag heter Linnea Björkman och jag jobbar på Täby bibliotek. Just nu så är det kanske många som inte vill eller kan komma till biblioteket. Så därför tänkte vi att vi skulle ha lite extra grejer på nätet. Och idag tänkte jag att jag skulle läsa en dikt. Dikten jag ska läsa är skriven av Karin Ek, född Lindblad, som levde 1885 till 1926. Och dikten heter Vår och kommer från Karin Eks verk Dikter från 1904. Vår. Har du skådat en himmel så bländande blå? Har du sett sådan grönskande vår? Det är skälvande lust, det är sprudlande liv ute i backar och buskar och snår. Det är sång, det är sorligt av bäckarnas dans där de hoppar bland stenarna fram. Och på himlen blå går de vitaste moln som små lockiga, ulliga lamm. Mellan mossor och löv är det fuktigt och vått utav våren som nyss flödat ner. Och det skymtar så fagert av ljusaste grönt som med undran mot solljuset ser. Och det skymtar av späda och spirande blad och av sippor och knoppar och strån. Och det leker av sol mellan grenan och barr och det leker av sol ut i ån. Hör en klingande ton, hör en jublande röst. Det är lärkan i jätteblå höjd. Nu är världen på nytt född till brusande liv och till vårens osägliga fröjd. Dikten hittade jag på litteraturbanken.se som är en fantastisk hemsida där du kan läsa massor av gammal svensk skönlitteratur. Antingen ladda ner eller läsa på hemsidan. Och verket finns som en faksimil som Kungliga biblioteket har delat med Litteraturbanken. Och faksimil betyder helt enkelt att man har fotat eller skannat boken så att man kan se precis hur den såg ut.